Alpha Actual från Alpha 2-3. Vad har varit med för callsign? Frågas. Kom. Uppfattat. Kom. Vad var det för något? Alpha 0. Alpha 0 från Alpha 2-3. Alpha 0. Jag har uppfattat. Snacka om kaos. Jag ska prova alla kanaler på 343 från 1 uppåt. William. Jag kollar William, på William från Alpha 2-3. Han är inte på 2-an. Du kan stanna på 7-an. 7 i alla fall. Han är inte på 1-an, 2-an, 3-an och 4-an. Ska vara 5-an då. Ja, 5-an, 6-an, 7-an. Fast de ska ha en egen jävla medic. William. Jag testar på 3. William från Alpha 2-3. William från Alpha 2-4. Kom. Vi ser en enkelt nere. William från Alpha 2-3. Vänta, det händer saker. Jaha, de behöver också sjukvård. Men vafan, vilka då? Alfa sjukvård. Så nu allting, men då är enda sättet, du måste ta kontakt med Bravo via deras 343. Bravo 343. Eller så frågar du Alfa om vi antingen ska fråga Bravo efter deras sjukvård, eller så frågar du om vi ska avbryta CPR:en och så får Alfa 1 och 2 slås ihop till en grupp. Yes. Alfa Actual från Alfa 2-3. Finns det möjlighet att kontakta Bravos sjukvårdare? Frågas. Kom. Befinner oss ruta 017-040 Delta Skogsbrynet. Kom. Eller att någon springer hit en bandage och skit. Ja, exakt. Okej, William går in en gång. Okej. Han är öppen nu alltså. Han har inte många medkits dock. Nej, alltså jag vet inte. Slänger alla för bandage. Medkits var sitter bara... Bara bandage. Om de kan gå eller inte får skit. Får passa att de klarar sig. Det är bara att lägga dem ut på vägen här så får du täcka. Vi är här! William! Oh shit, lite eld! Tjena! Från skogsbrynet, 180 grader! 180 grader? Nej, 70 grader! Vi 70 tränar. Grader? Vänstersidan tränar! Jag avbryter CPR, börjar bekämpa! Ser! 65 grader på fältet mellan två träna! 200 meter! Han springer bakom trädet på 60 grader. Är det FI överhuvudtaget? Det är FI. Ja, han har också slut alltså. Vi saved you, Heisen. Hörbarhet 1, upprepa. Heisen uppe. Jag har sen uppe. Härligt, jag tog bara 20 minuter. Varför säger vi? Jag blödde fortfarande. Jag blödde dig, Heisen. Så jag tror till med sjukvården på grejerna. Han sprang iväg. Ja, alla har slut på allting i stort sett. Men jag kommer, om han sprang iväg så kommer jag förblöda igen. Ja. Nej, han sprang inte. Han är inte vart här överhuvudtaget. Ska... Fan. Vad fan vaknade jag för? William var ju här nyss. Vad fan, han är... William var här. Okej, okay, nu kommer vi. Så jag kommer tillbaka. Hej, Isaac. William, ge mig bandage. Jag blöder fortfarande. Ja. Jag vill inte bryta.
Jag låg inte medvetslös i typ 17 minuter för att vakna så kommer vi bryta direkt. Vi gissar vem som har gjort CPR på det hela tiden. Ja, jag vet. Jag stängde av Aker och lyssnade på det.